Och på något sätt så gjorde jag det. Jag visste att jag mådde dåligt av det. Men på något sätt så kändes det bra att må dåligt liksom. När det har gått för bra för mig i livet så har jag själv satt mig i situationer, destruktiva sexuella situationer, för att inte låta mig själv.